Jag ska ta och beräkna och då säger prioriteringsreglerna att jag ska börja med multiplikationen. så Jag skriver här då 10 adderat med och så räknar jag den bara. Minus 5 multiplicerat med 6. Det blir då minus 30. Plus 10 plus minus 30. Det blir då plus 10 minus 30. Olika tecken är minus. 10 minus 30 det är då minus 20.